Jag har länge velat göra en grej och det är att öppna en foodtruck över en dag, ha ungefär 1000 hamburgare och kolla om vi kan sälja slut på en hel dag. Så jag börjar googla, jag börjar söka på Blocket, hyra foodtruck över en dag, hyra foodtruck över en helg. Hur får man tillstånd att stå på den här platsen? Vi behöver el, vi behöver stekbord, vi behöver bröd, vi behöver kött, vi behöver ost, vi måste komma på en dressing, ett helt recept på en hamburgare. Och om man tänker så är det ju lite mer planering än vad man tror att bara dra upp en foodtruck över en dag. Men fan, det lär inte vara omöjligt, för jag har en kontakt som kanske kan fixa det. Vi ska kolla ifall han är på. Så för ungefär 2 år sedan, eller är det 3 år sedan kanske till och med nu? Jag vet inte riktigt, nej jag tror det är 2 år sedan. Så var jag på Gotland och gjorde en hamburgerserie. Vem gör bästa hamburgaren på Gotland? Jag har haft den här serien, vi hade en final. Jag tror jag gjorde totalt 13 eller 14 avsnitt. Då var vi olika län. När jag var på Gotland så drog jag hem till en kille som heter Benjamin bland annat. Vi drog hem totalt till 4 personer. Men en av dem var Benjamin. Och han var bäst på hela ön. Hans hamburgare var så otroligt bra. Och tänker att den här killen typ aldrig från hamburgare tidigare, men han lyckades ändå göra något som är så otroligt gott så att till och med jag nästan tappar hakan. Och jag säger till honom, du måste ställa upp i SM, du kommer komma långt i SM, du borde verkligen öppna upp en foodtruck, sa jag. Du vet, allt det där. Och han garv åt mig och bara bla bla bla, ja, ha kul. Och det som är det häftiga här nu, det är att Benjamin direkt efter det anmälde sig till SM, kom tredje plats. Efter det startade en foodtruck som har gått hur bra som helst. Benjamin har just nu en foodtruck. Han hade den hela förra året och det gick otroligt bra. Nu under hösten och vintern så har han till och med renoverat en ny, eller byggt en ny foodtruck, för han ska ha 2 stycken ut i sommaren. Jag tänker då, om han har 2 stycken, han kanske inte behöver använda båda just en dag. Vi kanske kan låna en, han kanske kan komma upp hit, vi kanske kan göra det tillsammans. Och där kanske mitt problem är löst. Nu ringer vi Benjamin och kollar om han är på det. Jag håller tummarna att han verkligen vill det. Let's go. Ja, men tjena kringen. Tjena bossen, vad händer? Jo men fan, det är fullt upp alltså. Det hämtas varor och grejer. Så det är full rulle, men det är så ska vara. Så här ligger till. Jag tänkte på en liten idé jag skulle vilja göra. I jäkligt länge, det är över ett år tror jag. Någonstans så hade det faktiskt varit jävligt kul att öppna upp en restaurang, foodtruck och bla bla bla. Men jag vet inte hur hela den här processen är. Du har ju en foodtruck. Men jag tänker en videoidé att jag öppnar upp en foodtruck för en dag. Sen så börjar jag googla runt, du vet så här, hyra en foodtruck över en dag och bla bla bla. Och du vet, jag hittade några foodtrucks och vissa har inte en stekbord och bla bla bla. Och vissa har, du vet, då är det släp och allt vad det är. Och jag bara fan, det är för krångligt det där. Du har ju en foodtruck, plus att du även sagt till mig att du håller på att bygga en ny foodtruck. Eller renovera om en ny foodtruck, eller hur? Stämmer det? Det är helt rätt alltså. Vi håller på att bygga vår foodtruck just nu liksom. Och det har ju varit King Kong och liksom, alltså inviga den tillsammans. Jag bara brainstormar lite nu liksom. Den kommer ju vara klar nu om en vecka ungefär, så att... Oh, jävlar. Ja, det är grymt. Vi bestämmer ett datum i Stockholm. Du kommer upp, kanske antingen om du kommer upp själv eller om du tar med någon av dina kollegor. Vi står på en plats i stan i Stockholm en dag, alltså en hel dag. Vi kommer överens om en burgare vi kör, alltså ett burgarrecept. That's it. Inget fries, ingenting. Det är liksom limited edition, one day pop up liksom. One day pop up, 500 burgare eller 700 burgare eller hur många tycker du? Fan, vi drar iväg 1000 alltså, vi måste ju testköra ner vagnen. 1000 burgare. Okej, har du sålt 1000 burgare tidigare på en dag? Ja, inte riktigt 1000 hamburgare vad säger jag, men vi har ju bara haft vår gamla vagn som vi har kört och där har vi ju inte den kapaciteten, men på fan, let's go, fan. All right. Okej, du är på hela grejen alltså. Fan vad nice. Fan vad kul, verkligen. Det här blir jävligt nice, men okej, vi gör så här då. Jag börjar kolla runt lite, kanske lite efter sponsorer, vilka som vill vara med och kan vara med. Jag hittar en plats som jag tror är jävligt bra. Vi kommer överens om ett datum. Rent spontant tror jag att någon gång i april kan vi vara nice, början av april. För då har man ställt om klockan, det är lite ljus, det är ljusare längre och folk kanske lite mer glada och allt vad det är. Vi håller kontakten och så får vi bestämma allt där och planera upp. Men du är på, och det är det viktigaste, att jag vet att du är på. Ja fan, du, jag är på 100%. Då så kingen, vi hörs. Hej! Yes! Alltså Benjamin är en fucking legend, det måste ni veta. Benjamin är en jävla kung. Alltså det är... Kung! Kung! Efter mitt och Benjamins lilla samtal där så börjar hjärnan arbeta direkt. Vart gör vi det här? När gör vi det här? Hur gör vi det här? Så preliminärt kommer jag fram till datum att den 15 april någonstans i Stockholms innerstad, helst runt Östermalm,
där det går mycket folk på gatorna skulle vara det mest optimala. Vår första location som vi hittar som vi verkligen vill stå på är Östermalmstorg. Problemet med Östermalmstorg är att det har stått en stor saluhall där som de nu har rivit. Det har stått helt plant där nu i flera månader och de har sagt att de ska börja bygga där väldigt, väldigt snart, men det har aldrig skett. Efter några veckor så får vi tillstånd att stå på Östermalmstorg, men bara några dagar senare så tar de bort vårt tillstånd. Och det skapar ju någonstans ett problem. Vi behöver en ny plats och vi måste ha tillstånd nu. Det var inte lång tid kvar till den 15 april. Vi började söka runt efter nya platser. Vi hittade lite olika locations till jag hittar det absolut bästa stället man någonsin kan stå på i Stockholms innerstad, Nybrokajen. Gärna snörde i 10 000 varv och jag och Benjamin satt och diskuterade otroligt mycket tills vi kom fram till med vilken burgare körde jag när jag ställde upp i SM och vad tycker Benjamin är bra på en hamburgare. Vi vill ha ett bra bröd, vi vill ha bra köttblandning, vi vill ha en bra sås. That's it. 150 grams puck med 35% fetthalt, dubbla ostskivor, isad silverlök, jalapeno koriander dressing, finhackad bacon och ett potato och briochebröd. Det mesta är nu fixat, vi har ett datum. Datumet är den 15 april, det är en lördag och det ska bli fint väder. Ingenting kan gå fel. Vi kommer stå vid Wallenbergs torg precis bredvid Nybrokajen. Vi kommer starta vid 11.00 och sen köra tills det är slut. Nu är det bara dags för Benjamin att bygga klart sin truck och ta sig från Gotland till Stockholm. Så fucking kör vi. All right allihopa, vi är nu framme i Stockholm. Vi ska dra iväg till Raoul Wallenbergs torg. Vi har foodtrucken och grejer liksom på bilen nu liksom påkopplat. Så att vi är på väg till torget. Det är V2, en liten road där, vi ska förbereda lite grejer. Sampa hämtar massa bröd, ost, you name it liksom. Så nu fucking kör vi alltså, let's go alltså. Nu kör vi! Good fucking morning people, today is the day. Idag händer det. 07.30 är klockan, mina damer med det här. Nu ska vi dra till Benjamin typ, ska man kunna säga. Jag vet inte hur jag snackar om det. Vi ska dra till Benjamin nu, sen ska vi dra till BAP. För det är där vi har kolla guldgruvan som ligger och väntar på oss. Köttet, baconet. Dressingen. Jag måste skynda mig på nu. Vi rullar ner till bilen och drar. Let's go! Jävlar vad just det var. Åh satan. Good morning king. Jag mår bra, good morning. Det är bra. Det är bra, det är bra. Låg och sov i bilen va? Nej, jag har fan stått där. Det tog en halvtimme på det. Ja, jag vet. Jag satt nästan på att somna gick upp i 04.30 i morse. Så. Oh my god. Tycker du om den här fullparkeringen då? Tillsammans ställer sig. Vi. Exakt. Det var ju så jag ställde mig med R6 när jag kom hit förra gången. Och var supran också. Ja, just det. Nu ska vi in på BAP här. Det känns olagligt att vara här nu. Ja, det är ju larm och grejer här alltså. Exakt. Det är liksom... jag har fått koden och jag har en nyckel. Ja. Nice. Nu måste vi larma av snabbt som fan här. Jävlar. Så. Har du varit inne så här tidigt på BAP någon gång? Nej, alltså vänta, nu ska vi se här. Det är otroligt tidigt. För mig är det tidigt som fan. Det här är mitt i natten för mig. Nej, men alltså, BAP har varit så jävla schyssta. De är ju en sponsor till den här videon. Här har vi vårt kött, damer och herrar. Det är bra skit. Allting som är ett kryss på ska vi ha. Här är våra... Kolla på en dressing. Exakt, där är King Kong dressingen. Så har vi bacon där inne också. Innan vi sätter igång med det här, varför är vi här så tidigt och vad vi ska vänta köttet nu när vagnen ska vara igång 11.00? Vad är det viktiga med det? Alltså det viktiga med det här är att få all prepp. Alltså vi ska ju ha 1000 hamburgare. Det är liksom, det är jävligt många burgare. Det är folk som har skrivit till mig igår. Haha, ni kommer aldrig få 1000 burgare sålt på en dag. Och det, jag har ju börjat noja också. Och bara fan, det kanske inte, det är sant. Eller kanske är sant. Det men det är ju ändå rätt sjukt. Vi gick ut med för exakt en vecka sedan. Alltså så här att vi bara, och vi kommer stå här, men tänk om det inte kommer någon folk alls. Alltså jag har ingen aning hur det blir. Precis, vi vet inte. Men grejen är att nu, du har ju en jävla maskin som sprutar ut börja puckar. Exakt, den bara langar ut och på ett band bara. Så den kommer du få se snart. Så ja, därför, in det, action. Så det, kommer, det tar ju lite tid att göra 1000 liksom ja. Puckar. Hade vi stått och kramat dem, alltså vägt dem för handen, ja. Då hade det tagit typ 5-6 timmar alltså. Men den här maskinen, den gör det på typ en timme. Så det blir nice. Så det är därför vi vill hämta köttet nu och bacon och ha allting nere vid vagnen. Och det är bara typ 1-2 minuter härifrån. Exakt. Så det är bra. Men... Så det är jävligt kung att vi kunde vara på BAP och ha det, alltså Ninus och BAP, alltså kungar verkligen. Så tack som fan, ja. Stort tack. Och som sagt, BAP är en stor sponsor till det här, ja. Både dem och... De är ju största sponsor skulle jag säga. Ja, BAP är största sponsorn, ja. och sen är ju kött... Kötthallen Sårunda. Ja, precis. Så nu sätter vi igång, nu börjar vi lite kött. Let's fucking go! Skål på er. Där är vi. Här fucking är här har vi. Hur mycket kilo kött har vi? Är det 180 kilo? Ja, 180 kg är det. Så
det är... Och 35 kilo bacon också? Ja, 35 kilo bacon, 30 kilo sass. Så att det blir mer än 1000 burgare. Men vi ska göra ett King Kong grejer så att det är bra allt det här. Jävligt nice. Tre hinkar av, det är inte bara Maja utan det är dressingen. Det är din dressing som du hade på SM-början. Precis. Ja. Den här dressingen har de på BAP och de gör den bäst av alla. Ja. Självklart. Det är grymt. Så det blir nice som fan. Så nu tar vi bilen, pick och packet och rullar ner till Nybrokajen. Exakt, det är ju fan bara 2 minuter ner. Exakt, vi ses där. Damn! Alright people! Här är vi. Vem är det? Det är du som har ringt mig. Det är så som Samuelsson, du ringde mig. Fick ringning. Det var läskigt. Jag har typ aldrig varit med om det här tidigare. What the fuck? Att jag fick ringer. Jag bara... Det är första gången i mitt liv. Ja, kul. Det händer on cam. On cam. Det är all right. Här är vi. God morgon boys. God morgon. Vad händer? Vad gör ni? Det är löken som gäller. Så här står ni och gråter. Skalat lök redan. Ja. Vi hade ju grabbar som skalade åt oss först, men de kunde inte göra sitt jobb för 5 jävla öre. Så nu står vi om löken en gång till. Va? Det är dubbelarbetet. Det är bara 50 kvågor, det är lugnt. Det är lugnt. 50 kvågor. Alltså den här skylten blir ju... Vi kommer ha exakt likadan på andra sidan också. Ja just det. Ja där ska vi också ha en, precis. Ja, den här har vi lagt upp 10 lax på bara för idag, det är exklusivt alltså. VTX Gotland, Smash, Food Truck, Limited fucking King Kong, pop-up. Här har vi då burgaren som serveras. Potato bun brioche, 150 gram kött, 35% fetthalt, dubbel vädercheddar, jalapeno koriander dressing, isad silverlök, hackad bacon, 149 kronor, inklusive dryck. Och vad är det för dryck, tänker ni då? Jo, självklart är det en Nocco. Så det är, Nocco kommer hit också lite senare, de kommer stå här då. Nej, så det här blir kul som fan. Och alltså, nu har inte jag ND filter på, så nu är det... Quite white säkert, men kolla här står vi. Här har vi liksom vattnet. Där borta har vi Gröna Lund och... Det är en jävligt fin location vi har fått här. Det är snyggt som fan att stå här, eller snyggt som fan. Alltså det är trevligt jävla ställe vi står på. Så det är... Först skulle vi ha stått på Östermalmstorg. Där de håller på att bygga om och så vidare nu. Ni som bor i Stockholm, ni vet ju liksom. Det är helt platta bara. Jag tyckte att det var den bästa locationen. Sen fick vi inte stå där efter mycket om och men. Och vi bara, fuck vad gör vi liksom. Men ärligt talat, jag är glad att det inte blev där. För det här är så jävla mycket bättre. Solen skiner, vi är glada, vi är pigga. Nu ska vi fortsätta sätta upp lite skit. Let's go. Varning för gasbehållare här. Ja. King, vad är det här egentligen? Här då har vi då 180 kilo gasol. Vi har tillstånd för räddningstjänsten för att det här är den största gasoltuben vi får ha. Så du måste ha speciellt tillstånd för räddningstjänsten för oss. Det är 180 kg gasol. Vi måste liksom ha bra kräm till... grejerna. Vanligtvis har vi en till tubär, så då har vi 270 kilo gasol. Och det här systemet har jag byggt helt själv. Med gasventiler och allt sånt. Så att, det är tätt. Man är ju gammal rörmåkare också. Sen börjar man starta med burgarvagn. Ja, det är en jävla törn alltså. Ja. Det är king. King alltså. Jävligt nice, jävligt nice. Litet eget rum för dig, gillar det. Ja, jag har byggt det hela det här rummet också. Och boys, är löken klar eller? Löken är klar. Så nu är det bara köttet som ska vara klart. Och sen så är vi hemma. Är bacon också. Så alltså jag är så jävla hungrig. Vi måste ju, alltså vi är inte ens käkat den här. Vi måste ju prova. Det är det. Vi har inte testat den här, men vi vet att den kommer vara bra. Men vi ska testa nu bara någonting innan här. Vi är så jävla smaksäkra liksom, så bara. Men vi slänger ihop någonting så vi snackade lurigt typ så här. Var det en halv minut så bara. Ja, vi slänger ihop den här början. Det blir säkert bra. Tusen burk, tänk så här, är vi inte king alltså. Nej, då är det bra. Måste göra rätt outfit här nu för fan. Så nu bränner vi om oss här till Gotland Smash skjortan helt enkelt. Är det bra? Är det burgarmaskin? Ja, nu är jag kittad. Jävlar! Jävlar! Du ska ha en XL mannen alltså! Nej! Jag tyckte mina armar var stora. 100 larrar kostar den här jäveln. Okej, berätta nu. Vad är det här? Jag har hört så jävla mycket om det här och jag vill jättegärna se hur den här fungerar. Ja, det... Men, vad kallar han för nu igen? En hamburgerspruta. Han har ett namn. Hamburgermaskinen. Alltså jag heter bara Nej, Harry var det. Så var det. Harry heter han, exakt. Så det här är då Harry som vi ska använda oss av idag. Här uppe lägger i massa kött. Sen snurrar den här. Och så är det som ett pressverktyg här som snurrar. Så bara glider ut hamburgare. Det skickar ut en hamburgare varannan sekund. Färdig krama liksom, så slipper man stå och krama. Så det här sprutar ut burgare. Ja, det är bara tjuff. Jalla, jag sätter video på det, det ser helt sjukt ut alltså. Vi drar lite slow-mo när Harry kör. Ja, Harry, nu ska Harry få arbeta som fan alltså. Skulle du kunna se mig stå här i en vagn och bara... Ja, men du har fel keps på dig. Okej, så.
Nu ja. Ja. Nu är det en äkta Gotland Smasher. Då säger man så här. Välkommen, vad får du lov att vara? Nej, men jag vill ha en... Vad heter början? Nej, alltså du ska ju sälja. Du, alltså, du står ju i foodtruck. Du står inte i foodtruck. Hej. Ja, just det. Jag beskriver hur du ska göra. Vad får du lov att vara? Adam, du får vara kunden. Vet du vad, du har inte så mycket alternativ. Idag blir det en V2X... Exakt, det är V2X Gotland Smash början här då. Självklart, det fixar vi. Benjamin? Ja, det löser. Nu har vi betalningsautomaten och grejer. På med Harry, så kör vi. Ja, det är så mycket bröd. Det här är ju jävligt kingbröd till alla som undrar. Ja, det är Barbecue Company också en sponsor, ja. Det kan vi faktiskt ta. De är grymma, så vi kommer börja köra på deras bröd i våra vagnar också. Det här är ju, det står ju liksom, best burger bun in town står det. Och jag håller med, faktiskt. Men alltså, är det här, för jag har testat deras bröd tidigare. Ja. Men det var jävligt länge sedan, alltså nu snackar vi över ett år sedan. Det här, fun fact, det här hade jag på din burgare. Ja, du hade det? Det var det som jag vann din tävling med. För, men då får vi, ja vi får kolla hur det här blir då. Det... Vi har provkört det i bröd. För det här är ett potato bun x brioche liksom. Det är båda. Bästa av båda världarna. Så jag tror det kan bli jävligt nice. Som sagt, vi ska göra en testburgare alldeles strax och kolla hur det blir. En testburgare. En stund innan vi drar igång. Det vi gör då, vi tar köttet här. Alltid ett handskar på sig klart. Lägger ner Harry i den här stora trumman. Så vi fyller hela den här trumman med kött. Vi kan göra lite grann bara nu så får vi se liksom hur det fungerar. Den här har vi då, den köpte vi in för ett halvår sedan ungefär. Och den har underlättat vår, alltså press så jäkla mycket. För om alltså personer ska stå och väga varje puck och grejer och stå och hålla på. Ja, det är en lång jävla process, eller hur? Tusen burgare, hur långt har det tagit? Alltså på fyra personer så rullar konstant kanske 4-5 timmar. Den här gör allt jobb själv på en och en halv timme. Så det här är liksom 10 gånger så effektivt som en vanlig människa. Harry, kung, all right. Så nu kan vi se då, här har vi då bandet. Nu ska vi dra på den här jäveln. Så lägger vi ju allt på kött i sina bläck då. Så det vi gör nu är helt enkelt bara att dra igång den här. Så kommer det första pucken bli alltid lite dålig. Men så kommer de så här färdiga, lägger man undan den. Färdig hamburgare bara. Exakt vikt varje gång. Alltså det är så mycket fett och King Kong på den här början. Ja, det är magiskt. Det här är magiskt, verkligen. Det är, vi har så runda och löst en grym köttblandning, verkligen. Det enda du behöver göra är att ta den och lägga ner den liksom. Sen också, de här puckarna blir lite halva, men när de väl kommit igång och börjar jobba, då blir de exakt gram varje gång. Så fyller vi bara bläck, alltså vi ska ju köra 1000 burgare nu liksom, så att, nu är det bara let's go. Okej, nu ska vi då steka på 35 kilo bacon här. Börja preppa det. Så ska jag in med det till gubban här, tänker jag. Två lådor var det med bacon, okej. Se då. Det är det. Ska vi hitta baconet här inne då? Vad tror vi? What's in the box with Joppe? Vad fan är Joppe by the way? Han är i Argentina eller någonstans. Men så det är jävligt synd att han inte är här och kommer få smaka på det här. Benjamin, du har ju lagt en liten kalkyl idag på hur mycket kalorier som kommer pumpas ut här då. Jag låg igår och kunde inte sova så jag räknade lite grann. Vad kom du fram till? Hur mycket kalorier kommer vi servera idag totalt? Nästan 83 miljoner kalorier om vi säljer sopslut på allt. Det är helt sjukt. Det är bra, alltså, bra källor. Bara såsen är runt 10 miljoner kalorier. Ja, alltså det är liksom det är galet mycket sås. Majonnäs är typ så här 700 kalorier per 100 gram. Så det är liksom 7000 på 1 kilo bara. Och vi har 40-50 kg där liksom. Och så är det är helt stört. Det är nice. Nej, så fan. Då är vi igång. Eller inte igång än, men nu börjar hända grejer här. Så nu håller de på grillarna igång. Jag tror de... Boys, är det bacon nu eller? Nu är det 30 kg bacon alltså. 35 kilo bacon. Steks på det nu. Som ni kan se där. Fan vad det ligger bacon där. Helt sjukt. Där snackar vi kalorier alltså. Vi öppnar upp vagnen till försäljning om 52 minuter. Och helt ärligt. Det är jävligt tomt här. Jag börjar bli lite nojig att det inte kommer komma många folk. Att det kanske, eller bara kommer några stycken typ. Eller kanske ingen alls. Och vi har liksom 1000 burgare som vi ska kränga iväg. Så jag vet inte. Folk kanske inte ens är intresserade av det här. Jag är lite rädd att det bara blir en flopp. Men vi får se. Det blir en kul grej oavsett. Vi ska upp med en till skylt. Vi är ända nu. Vi ska upp med en till där. Ja. Alla bröd ska in där också. Vi kan öppna bröd och kolla. Let's fucking go! Vi ska kolla de här bröden, ser du? De är jävligt schyssta. Kör man ut och smörar på dem, sen skickar in i rosten och sen blir jävligt fint fras på dem. Det kan jag lova er. Så det blir nice. De ska in här också sen i vagnen. Men just nu är det ju full rulle att steka på allt bacon och få det klart helt enkelt. Nej, det blir nog grymt, Det är så här, han är skitmad på att vi står här.
och ni kommer tala med mina kunder idag och bla bla bla. Mamma bror, du står här 365 dagar om året och har stått här i 10 år. Vi är här en dag. Kom igen, låt oss ha lite kul. Vad fan? Det här kommer den bästa början du någonsin har käkat. Är det så? Ja, det kan jag lova dig. Ja. Tjena. Ja, tjena, tjena. Det var det. Okej, två pers är här nu. Det är ändå någonting. Man måste vara lite tidig om man vill träffa det. Ja, för fan. Självklart. Alltså så här. Är det en burgare ni bjuder på? Eller vad? Vi har en burgare. Det är bra skit, jag lovar det. Det är jävligt nice. Det är så här. Först tänkte jag, men det kommer hur folk som helst, bla bla. Och nu börjar jag bli nojig, va? Jag kanske inte kommer någonting. Men det är så här. Det är två personer, ja. Det är bra. Ja, jag och morsan sitter där borta, vi har inte bestämt vad vi ska äta än. Nej, alltså jag lovar, det här är bra skit. Det är värt att testa. Vi kommer bara vara här en gång, det kommer aldrig ske igen. Man får ta chansen. Ja, 100%. Tjena. Tjena. Kolla här. Det är bra själv. Kolla vad jag hittar här. Vi kommer köra lite spin the wheel där också, så man kommer kunna vinna lite grejer om man köper en burgare. Jag ska berätta lite mer om det sen, följ med. Det här är grejer från min livestream som jag kör på Twitch, där man kan vinna lite grejer. Men så jag ska sudda ut alla dem. Så ska vi lägga till nya grejer här idag. Så min tanke är idag, vet du vad? Låt mig börja klart, ska jag berätta sen. Hej. Om man tänker på mig, vad är det? Det är burgare, det är nocco, det är biceps. Det enda vi saknar här nu, det är en bänkpress. Eller typ såhär bicep curl hantlar. Då hade vi haft mig i ett nötskal. Men jävligt nice. Så nocco är här, kommer stå för lite dryck. Jävla kings alltså. Alltså fattar man efter en bänkpress. Vad borde det vara för priser på spin the wheel? Så här kommer det ligga till. När man beställer en hamburgare så får man ett ordernummer. Typ som på Max och Donken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bla bla bla. Säger att, och sen när det har blivit 100 beställningar. Då kommer jag gå in på random.org på min telefon. Generera en siffra mellan 1 och 100. Sätt det landa på 92. Då blir det nummer 92. Och då kanske någon står där bara, ja 92. Då har han eller hon vunnit. Att man får snurra på hjulet. Så det är en på 100 då, helt enkelt. Då snurrar vi på hjulet och då kan det vara olika priser här. Nockoplak, en låda barbells. Typ jag bjuder dig och en vän på typ Bapp eller någon annan restaurang här i Stockholm. Man får ett varv med RS7-an, du vet. Lite random shit-grejer. Så det blir jävligt nice. Det är en rolig extra grej. Man måste liksom köpa en burger för att vara med i tävlingen. Här har vi den. Nu är den igång. Nu är hjulet igång. Och det här drar vi fram då när det är dags, helt enkelt. Nu, vi har dragit riktiga fulparkeringar här, så jag vet inte riktigt. Men de har ni till som får stå här? Frågar, är det en parkeringsvakt som frågar? Ja. Är det då? Ja. Ja, de bara, ja, så visar han upp det. Sen bara, ja. Så, i värsta fall får vi flytta dem här. Vi är ju tillstånd för vagnen, men vi är inte tillstånd för bilarna här. Eller, nej, det är klart vad det är. By the way, nu börjar fan samlas lite folk här. Det är bra, och vi öppnar om en halvtimme, så det är... Sitter ändå lite folk här och väntar. Det är kul. Solen skiner, det är nice. Börjar bli taggad. Börjar bli klart där inne, börjar bli redo. Kör. Okej, hörni, nu är det inte långt kvar. Klockan är 10:44. Om en kvart öppnar vi. Och som ni ser har vi ändå bildat en liten kö här. Men jäklar, vad ändå hände någonting. Och det är ändå så här, 11:00, det är nog tidigt. Det tycker jag. Man ska ta sig in till stan och grejer, så det är... Någon har ju då ringt konstapeln, för att det är tydligen, det går ju rykten om att det är olagligt goda burgare som kommer ske i den här vagnen. Vi går in och kollar nu. Vi går. Tja boys! Är det trångt att kliva in här, eller? Det kanske är. In och röj lite. Du får fronta då. Alltså det är så mycket bacon, det är så mycket fett, det är så mycket kalorier. Som sagt, 83 miljoner kalorier ska härifrån ut idag. Det är vackert, va? Det är vackert som fan. Åh, helvete. Nu börjar det rosa här. Alltså. Okej, det är klart att det är nice. Behöver ni hjälp med någonting? Så just nu. Du dunkar in lite dryck i kylen, eller? Ja, jag gör det. Hjälp med det. Fan, det här är jävligt snäckt att sitta här och chilla. Ja, exakt. Sitta här och stanna. Sätt dig, jag mår bra nu. Sätt dig ner, ta en pill och mår bra. Vill du ha nocco eller? Ja, jag vill ha nocco. Peace and Love AB. Vad ska han göra? Nu ska jag göra reklam. Tjena allihopa! Välkomna hit! Jäkligt kul att så många är här. Då tänker väl jag att vi startar igång det här kalaset. Vi har då en foodtruck. Det är Benjamins andra foodtruck som han inviger idag faktiskt. Han har lagt ner jäkligt mycket tid, pengar och allt möjligt. Kärlek i den här vagnen. Den är grym och det är första gången idag som den används. Vi har 1000 burgare och det är en och samma burgare som vi kommer servera idag.
Så en burgare, inklusive ett dryck som en nocco, 1000 stycken. Det är det vi har, that's it. Vi tutar igång det här glaset. Första orden, vem har vi här under? Jag ser inte. Har vi ett namn? Har vi ett namn? Snacka med Daniel. Det är Daniel. Ja, Daniel är. Det är Daniel som är på först i tur. Han har tredje plats här, ja. Tredje plats. Ja. En liten fun fact här också. Ni som beställer, ni kommer få ett ordernummer. Alltså som på Max och Donken. 1, 2, 3, 4, 5, bla, bla, bla. Behåll den lappen. Varje var hundrade beställning så kommer jag lotta ut 1-100. En random siffra. Så att det blir nummer 70 och du har det. Skrik till att jag har nummer 70, bla, bla, bla. Då kommer ni få snurra på ett hjul. Och där kan man vinna lite roliga priser. Som med det sagt, välkommen hit tillsammans. Jäkligt kul att så många här. Nu kör vi igång. Let's go! Hela vägen för Göteborg för detta nu. Nummer ett. Nummer ett. Nu är vi igång alltså. Shit, jag är lite nervös där. Jävligt mycket folk alltså. Fan vad kul där det är. Nu kör vi. Vad är Peace and Love här? Jag kan garantera att det här kommer vara kanske en av de bättre när jag käkat. Så är det. Vi vinner också ha spin the wheel och grejer också. Det är lite roliga prylar på grejer. Är ni också taggade? Bra grejer. Det är värt att stå i kön. Jag lovar det. Jag lovar det. Yes, nu tar de. Yes, yes, yes. Nu tar de han. Nu tar de han. Yes. Han har inte tillstånd. Det är vi. Vi har lite sponsorer till den här videon. Till den här dagen. Vilket vi bara vill säga stort, stort tack till. Så jag tänker att vi går igenom det här då. Först har vi då Kötthallens årunda. Som de levererar då kött till BAP. Och lite andra restauranger. Så BAP och Kötthallens årunda har gått ihop tillsammans och sponsrar både bacon och köttblandningen då. Så stort, stort tack. Vilket är otroligt, otroligt bra. Jag menar BAP, de är på topplistan på både Gotlandsmash också. Så tack som fan till Kötthallens årunda. Det var även de som fixade fårpungkula och hjärnan och grejer jag gjort. Så det var jävligt kul. Så där har vi Kötthallen och BAP där, Väddergårdsmejeri, Sverige som inte världens bästa cheddarost. Och sen har de ju då pepparjackost och lite andra ostar. De gör bäst ost. Väddö, bäst ost eller hur? 100%, vi kör den i vår vagn. Alltså vi har gått igenom, alltså statistik återigen, vi har gått igenom, vad fan var det? Nästan 300 000 skivor. Den är grym. Den är grym. Så tack så fan till Väddergårdsmejeri. Tack till The Barbecue Company. Vilket jävla bröd de gör, helt ärligt. Så otroligt grymt. Så det är, jag blev fan förvånad. Jag käkade det, men det var otroligt, otroligt länge sedan. Så nu när man gjorde det bra, man smörde det, det rostas. Perfekt bröd. Så tack till The Barbecue Company. Och självklart, Nocco. Kommer alltid finnas här någonstans runt hjärtat, eller i hjärtat till och med. Som till och med kom hit. Jag frågade om Nocco ville vara med och bara sponsra med dryck så vi kunde ha i vagnen. Men de bara, vet du vad, vi kommer hit med dryck. Vi fixar lite solstolar och lite grejer och lite tävling hos oss också här bredvid. Så man kan vinna lite Nocco-burkar. Så stort tack så fan till Nocco för att vi kom hit och gjorde det möjligt också. Jävligt kul. Det är liksom, det är lite prepp här också innan du server vi. Vi har inte klar på all bacon innan. Men nu är den klar, då jäklar. Då kör vi fulla stekor kan jag säga. Det känns helt underbart. Gött att vara här. Solen lyser. Hamburgare på gång. Perfekt lördag. Nummer 1. Här har vi den. Nu ska vi njuta här. Ska vi köra en skål eller? Ja, nu skålar vi. Du, jag har inte ens testat den här början här. Nej. Men jag vet att det kommer vara bra. Är du ingen nybörjare va? Nej, jag kan ju... Nej, jo men det här borde vara bra. Ja men vi skålar. Skål, skål. Wow. Det här stekytan. Ja. Det är som crust på det här, alltså det är helt sjukt. Dubbelost. Wow. Löken, osten, bacon, jalapeno, känner du den? Ja, ja. Det är dressingen. Det är riktigt god. Det var bättre än jag förväntade mig. Bra skit! Det är bra skit! Ja, ja. Det är bra skit. Silverlöken är så tung. Jag vet inte vad, allt crust bara. Det är otroligt. Ni som inte var här och testade det här, ni missar någonting, jag säger det. Verkligen. Det är riktigt bra. Mm. Hatten av för dem. De har hela vägen från Finland. Vilken jävla king. Bara, bara. Där är vi. Bra boys. Det kommer vara värt resan, jag lovar. Den kommer vara fucking king den här.
Kingen. Ja. Lite paus här nu i kaoset här. Ja, du har ju stått i kassan där nu. Nu har jag testat på. Ja. Det är bara en 10 minuter, en kvart här. Ja, ja. Vad tycker du om det? Det här är ju vi dagligen. Inte med den här köen kanske. Men... Nej, men det är kul. Jag fattar ändå stressen alltså. Ja, det är sjukt. Och det tar ju aldrig slut. Alltså, det är liksom... Det är bara rullar. Så jag lägger till. Vi har 2 burgare nu som vi ska ge ut till folk i kön. Exakt. Så du väljer en jag väljer. Det ska bli god ganska långt bort. Så här. Ja, okej, bra. Tjena boys! Så lägger till. En giveaway här. Ja. Du står du och steker i solen. Så här. Du får den. Vi gör så här. Du får min burgare. Asså, ja, det var schysst. Så gör vi. Men då vill vi vill ha en review här då. På plats här då, vad ni tycker. Ja, så damma, smaka nu och så får ni se vad ni tycker. Det här var ju burgare som jag och Samuel bestämde liksom bara. Vi snackade lur bara. Ja, men det här blir säkert bra så vi köper det liksom. Om den är skitdålig, då får ni säga det. Ni får vara ärliga. Det här är fan 10. Är så? Jag brukar ju säga det på Gotland att burgaren ska betala för sig själv. Så när jag kommer och beställer en burgare liksom så här, då ska inte vi bara, åh, det är Gotlands bästa burgare. Men det är så här, när man tar burgaren i handen så ska man känna, det här är en bra burgare. Det är bra skit liksom. Exakt. Ja, kommer andra reviewen in här då? Ja, här har vi liksom lite livserfarenhet av. Mm. Ja. Funkar det? Funkar. Krispig, saftig. Krispig stekyta. Sen har du liksom... Boys, hur smakar det? Jävlar! Det var nice. Vill du ha mer sås? Mer sås? Okej. Okay. Ja, alltså grejen med just lite såsen... Vad säger du? Lite mindre bacon. Lite för mycket. Ja, jag fattar. Ja. Vet du vad, jag gillar den här feedbacken. Jag tycker det är nice. Men det är godkänt i alla fall. Ja. Tack som fan. Tack som fan, hörni. Tack. Vad bra. Ja. Tack som fan. Kul. Det smakar som babb. Det är som babbburgare. Ja. Där. Jag skulle säga 9. Ja, 9 av 10. Det är fan stabilt. Så nu är det min tur att pröva den här burgaren. Holy shit. Stekytan är galen. Den är helt skitsad. Han får en rating av 9 av 10. 9 av 10 Jim Hanskar. Det enda som saknas är lite dressing, men den var fan med mig en av de godaste burgarna jag ätit. Jävligt bra. Tack. Bara nöjer man sig. Det var riktigt bra ju. Har det gått bra med? Mm. 10 av 10. 100%. Hela vägen. Käkade du B-rollburgaren? Jag filmade. men det är B-rollburgaren? Det är B-rollburgaren. Ja, okay. Var något speciellt med den eller? Nej, det är jag. Nej. Vet du vad någon gjorde förut? Nej. Jag hämtade bara mig på centralen. Ja. Sjukaste någonsin. Kom någon riktig jävla drug lord. Och bara smällde till min bil. Alltså med handen. Och han går bakom mig. Sen kommer han ställa sig vid snubben och bara... Går tillbaka och ollar min bil! Han ollar min bil. Han drog ner brallorna och bara... på lampan bakbil. Jag lovar. Jag bara, vad fan gör han? Han var riktig NPC. Och hoppar runt så här. Hoppar upp på en sten och bara... Mitt på centralen, klockan 9 på morgonen. Alltså vad fan händer? Och man ser, nu är inte bilen här. Man ser, för bilen är smutsig, vart han har ollat. Jag lovar, det som ett så här avtryck. Ja, det är det sjukaste. Ja. Här står det snacka. B-rollarna. Går det på det här? Snyggt. Hela vägen från Motala. Var ju med i börjarfinalen. Vann ju avsnitt i Östergötland. Precis. Det var bland de sista där. Näst sista var det. Näst sista, exakt. Jag är på fjärde platsen. Ja. Jag kan komma hit, stötta Benjamin, det är givet. Självklart. Nej, det här är bra skit, jag lovar det. De är början här, jävligt. Ja, nej, men vi får beställning 98 här då. Som sagt, det är beställning 100. Då jävlar, in på random.org. Generera en siffra mellan 1 och 100. Den är landar på, den får snurra på hjulet. Man kan vinna massa roliga prylar där. Beställning nummer 100. Då går vi in då på random.org. Nu kör vi här. Random, kolla här då. Nu ska vi då generera en siffra mellan 1 och 100. Och det ni landar på, det ordernumret kommer jag ge. 24. Vem har ordernummer 24? Om ingen har 24 så rullar jag ny vinnare. 24, vem har 24? Det är bara att komma fram hit. Vem sitter? Nummer 24 kanske har taggat. Ja, det blir en reroll. En sekund. 63. Vem har 63? Nej. Ja, det är 63. 63, kan jag få en applåd för kingen?
6-1-6. Då ska vi då snurra på hjulet här då. Snurra hårt, hårt som fan. Där är vi igång, nu kör vi. Nej. Det är respin, det är bara att köra igen. Ja. Nej, men vad fan. Nej, men det är typ... Hälften är respin, det blev bara så. Nocco beställning 200. Jag vet, det kanske är ganska långt dit, men vad fan. Det är som det. Kalle köper grodfoten och det där är ju faktiskt min fot. Det kommer en kille på en propellerhatt där. Tjena kingen! Ja! Snurra på hatten! Snurra på hatten! Ja! Tjena! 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 Där har vi, ja. Ska du käka lite burgare? Ja, för fan. Helt rätt, välkommen ut. Vi har typ slut på bacon så vi behöver att någon drar till Buff eller någonting. Ta Porschen och hämta, jo men det blir kul, ska du filma det. Kan du ta Porschen till Buff upp där? Ja, absolut. Och så, vi behöver 20 kilo bacon. Nu är det bara ska du ställa det här? Ställ det där uppe på totalen. Men den är bättre. Ja, den är bättre. Bara lite sneaky. Varningsblinkers. Här får man jobba för burgarna. Ja, visst. Alltså vi jobbar på tom mage här. Det är exakt, det är rätt tungt. Vi behöver bacon. Bacon? Ja. Okej. Okay. Oj, baconleveransen. Nu har vi fått bacon här då. Det är ju faktiskt väldigt bra att ha gymkläder och bacon. Ja, de kommer lukta järnfett alltså. Oj! Bacon-transporter! Man behöver ingen hårfön när man har en sån här bil. Bacon! Lasen i bacon eller? Ja, 10 kg. 10? Ja, jag har lagt direkt. Det skulle behöva vara mer dock. Men ja, jag fegar fullt i försäljningen och så vidare. Det går bra här. Vi får ju samma lära sig hur det är att driva företag och det är grejer tar ju slut. Då får man stå här när man har liksom kö och bara lösa det helt enkelt. Det är då festivalet här liksom. Så 30 börjar på det här bordet. Så vi kör liksom 30 set hela tiden. Så inte ens steg på det sjunker för mycket och då bara slänger vi ut alla. Det som är, vi har ju logistiken rätt så vi kör ju bara en burgare. Så det, ja, vi kan dressa liksom och lägga upp en steg. Det ligger ju hur mycket som helst här. Det är så här, man vill ju plocka alla samtidigt, för alla blir precis klara samtidigt. Man vet att någon vill ligga för länge, då blir det ju sorgligt. Här är det skitbacke liksom, det lutar lite grann. Ja, men det går bra, vi håller på lakar på här nu. Nu smäller ihop de här pjäserna. Sådär, så, där. King Kong stop. Vi har 500 burgare kvar, med hälften är borta, om jag fattar rätt. Benjamin ska gadda sig om vi säljer 1000 burgare. Klockan 16 har de gadda sig. Och nu är klockan 22 och vi är sånt hälften, så det ser mörkt ut alltså. Det blir gott att smash på axeln. Ja. Väldigt, väldigt gott. Väldigt alltså, gott. Jag lepar någon som koriander. Jag lepar någon? Det är fan gott alltså. Det är grejer. Jag lepar någon. Jag säger Jappalenos folk, vad fan säger du? Men jag lepar någon, det är fan något nytt alltså. Jag lepar någon, Jappalenos kan man säga. Jappalenos. Det är kanske en grej, Jappalenos. Ja, det är en grej. Till och med att man tycker att brödet är fantastiskt. Liksom, ja, det är liksom smörat och rostat och fint och bara... Perfektion. Löken är skitgod. Ja, det är nice. Alex, vad fan? Vad är du här? Kom en present. Jag är fyllt på. Ja, men det var ju snart en månad sedan. Ja, men jag är träffad igen. Varsågod, öppna. Okay. Det har något med temat och dagen att göra. Jäklar. Får jag använda det här som en liten... Kör hårt. Samuel V2. Vad tror du att det är först innan du liksom sitter upp? Senaste gången så gav du mig Malteses. En jäkla massa Malteses. Och det var några år sedan. Så någonting med godis att göra, tror jag. Nej. Nej, okej. Okay. Det är en kartong! Hey! Bärbar grill som enkelt viks ihop och sedan snabbt fälls upp. Åh, jäklar! Jag fick en fucking grill alltså. Det var sjukt. Här har vi en. Okej, okay, kingen. Okej. Okay. En bärbar. Så går man här och ska vi grilla henne? Jäklar, tack som fan. Varsågod. Nu är det nummer 100 faktiskt. Vilket betyder att det är dags att
Spin that way! Det är dags att snurra på hjulet. Jag vet inte hur många som är kvar som har sparat sina lappar där det står vilket nummer man är. Men just det, jag måste köra random.org. Vänta en sekund. Så nu kommer jag ropa upp ett nummer. Om det numret är ditt så vill jag att du kommer fram. 23! Är 23 kvar här? Eller är 23 borta kanske? Är du 23? Ingen 23? Nej, okej. Okay. Jag rerollar. 23 var ganska länge sedan. Vi kör nu. Nummer 4. Ja, den känns väldigt otippad. Är nummer 4 kvar? Nej. Ja. Nej. Vi kör det nu då. 3, 2, 1. Let's roll. Alltså, var det 24 förut? Nu var det 25. Är 25 här? Nej. Vi kör en till. Det måste bli typ 80-90 någonting. Nummer 8. Alltså, vad är det? Vänta nu. Nummer 11. 83. Det var inte så... Ja, det var 83. Du är 83? Ja. Grattis! Du, det är respin, så det är snurra på den igen. Ja! Det är jag. Respin. Det är respin igen. Igen! Och det är respin igen! Vill du vinna med burgare? Jag det är en barbellslåda. Oj! Vet du vad det är för en barbell? Där har vi det. Tack så mycket. Gillar du choklad? Ja, fan. Det här är bra. Kanon. Grym. Tack. Grym, grym. Där ja. Och jag märkte nu att alltså, det är typ 500-600 sålda burgare. Jag tänkte att vi skulle köra varje hundrade burgare. Men vissa beställer ju 5-6 burgare. Så det är lite unfair att köra vid varje ordernummer. Så jag tänker att vi... Boys! Vi drar en till vinnare om, eller så här, en spinngrej om typ 10 min kanske. Så blir det lite nytt och färskt och sådär va. Ja, det är bra. Det är bra. Spara era nummerlappar. Viktigt. Hej. Det ligger hur jävla mycket burgare som helst här. Det är helt sinnessjukt där. Det är bara kolla hela raddan där för fan. Vill man inte bara gott i sån här racken? Se hur fina den är. Vilket nummer hade vi? 99. Jävla kingen. Nu har jag blivit min andra burgare för idag. Den är så jävla bra nu. Den är så jävla bra. Nej, det här är ju bra. Killarna där inne, de är fucking kungar. Den här snubben där, han går i nian. Nej, hör du det? Gotland Smash. Ja. Det är för jävla bra. Det är för jävla bra. Tiden bara flyger iväg. Alltså jag tänker att jag har varit här sedan 07.40 typ. Jag är inte trött eller någonting. Koffein börjar och bara trevliga människor och väder. Det är ju hur nice som helst. Men inte klar än. Inte klar än. Ja, då är det dags att spinna hjulet igen här då. Så var redo med era nummerlappar. Så ska jag dra lite random.org. Så kollar vi vad vi landar på. Nummer 4. Nej. Har du det? Nej, kom ut. På riktigt. Oj. Det är 4. All right, då ska du väl jag snurra? Ja, det är jag. Okej. Nej, det är jag. All right, det gick illa på allt möjligt. Kul här då. 3, 2, 1, spin that wheel. Det är ändå en bra snurr alltså. Ja. Okej, vad landar den på? Spin that wheel. Ja, men det är respin. Det är fan bra. Jag snurrar igen här då. Det är... Vad fan står det? Det är en barbellslåda. Det är jävligt nice. Gillar du choklad? Väldigt mycket. Då hämtar jag sånt. Det är bra som fan. Tack. Vi har gått igenom snart 60 kg bacon. 60 kilo bacon. Det blir nog inte 83 miljoner kalorier. Det blir nog mer än 83 miljoner kalorier. Ja, det blir mer alltså. Alltså, jag har ingen aning. Jag kan inte liksom glömma i huvudet, men det blir jävligt så kallt. Ja, ja. Helt enkelt. Det är kul att folk står här, köper burgare, sen kliver de över dit och bicepcurlar lite och vinner lite nopp och så. Jävligt bra. 1, 2, 3, 4. Lätt. 5. Enkelt. Enkelt. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ja, men nu har vi sista här. 20, där snyggt kringen. Snyggt. Det är bara grabban burk och må bra. Vad är det för jävla sånt här? Skräpa inte ner vår planet. Hör du Jörgen, bara veta lite så här. Ja. Bra. En bra kille det här. Jag har fått en gåva, en planet här i solsystemet. Och så ska vi hålla på så här. De här jävlarna, de tror ju på Elon Musk och ska till Mars och hålla på och greja där.
Tack. Här har vi en hjälte. Har de anställningsavtal och sånt? Jag vet inte, nu kommer de igen. Ja, tack så, tack så mycket. Tack så mycket. Ja, det är slut på bacon igen. Så vi, nu kommer vi behöva låna barbersbilen här. Hälsa Benjamin att jag kommer snart. Nu är vi på väg till Hemköp. Bapp har ingen med bacon. Vi har tagit allt bacon från Bapp-tiden förra gången. Eller så här, de har kvar lite men de behöver ha till sina burgare. Så det går inte. Så vi måste då till Hemköp nu och råna Hemköp på en jävla råna. Vi ska betala för bacon såklart. Så Benjamin snackar om 20 kilo till bacon. Alltså vi kommer ju ta all bacon på hela Hemköp liksom. Ja, jo tack. Ska bara dra in med bilen här. Nej. Oj, han lubbar Samuelsson. Bacon! Mer eller? Ta allt som finns. Det här är inte 40 kilo. Det är det som är grejen. Aldrig är 40 kilo. Det tar vi. Alltså vänta, är det här 20 kg? Inte i närheten. Det här är typ 10. Men smys, vi ska ha 20. Ja men det här är typ bra. Det här blir bra. Kommer vi med lite bacon. Vi köpte varenda paket. Nej, gjorde ni? Ja. Allt. Åh oh, jävlar, jag har rensat hela Icas lager på bacon här. Alright. Tjena. Nu är det dags för spin the wheel här igen då. Jag kommer rolla någonting mellan ett nummer mellan 40 och 80. För det är de nummerna, hårdnummer där. Håll koll på det nummer, mellan 40 och 80. Nu kör vi, 3, 2, 1, let's go. Nu var det 40. Är de sitter här på 40? Nummer 40. Nummer 40 kanske har dragit. Jävligt tråkigt, det går miste om lite King Kong grejer. Ja, vi rollar nu, generate 69. Gå 69. Vad jävlar du har den. Vänta, jag har printat en hemma brorsan. Var det 100 nummer sen? Hur länge sen var du köpte? Ja, det var inte så länge sen. Vi kör båda, det blir skitkul. Let's go. Du får börja då, Kinga. Snurra hårt som fan då. Vad vinner du, Kinga? Ja, vad vinner han? Det får vi se nästa episod. Så du får inte se. Nej, jag skojar bara. Ja, okej. Det landar på en barbellslåda. Fan, alla har vunnit barbellslåda. Den är bra. Bra grejer. Kingen, är du redo? Ja. Då snurrar vi. Jag snurrar åt dig. Let's go. Man vill ju typ få ett knock och fart, känner jag. Åker lite RS7 va? Oj. Den är ändå bra. Grattis som fan, Kingen. Grattis. Okej, jag kommer snurra hjulet om en liten stund igen. Så ni som beställer en burgare, behåll er orderlapp. För det är så man kan få snurra på hjulet och vinna liksom. Det blir skitbra. Grymt. Tack så fan allihopa. By the way, vi har sålt typ 800 burgare. Så vi har typ 200 kvar. 5 timmar har vi kört nu, så det är jävligt mycket. Det är helt sjukt alltså. Tack så fan. Nu fortsätter vi. Det är bra. Kolla. Det fungerar eller? Kolla. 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 En fyra. Det ska nog kunna göra. Är det stora stekytspaketet? Ja, men vi ska se vad vi kan hitta i kistan. Okej. Lägg av. Okej. Det är Bapp-dressingen. Det är jalapeno-koriander-dressing. Det ser du, ja. Ja, det här är fint. Ja, fint. Nej, bra. Felix var ju nästan liksom, han lät typ så här imponerad. Wow, typ. Nej, men alltså så här. Den är jävligt simpel. Ja. Den är jävligt simpel. Det ska inte vara så jävla mycket mer så här. Nej, inte massa luller och stekytan och krispet från baconen. Exakt. Och silverröken sitter. Det är schyssta grejer alltså. Lirar är bra. Det här lirar. 10 poäng. Ja, nice. Där är vi. Här har vi Sveriges Tony Stark. Välkommen i bilen. Där var vi. Det är bra. Åh, du kan börja det. Ja, jag ska göra det. Oh, shit. Det är bra. Alltså, det är ju...
en stor anledning till att vi kan vara här och stå här och ha kött och bacon och så vidare, det är ju tack vare Ninos och tack vare Bapp. Så nu ska vi testa början hur det blev. Nice. Det blir jäkligt bra. Alltså. Hungrig? Som fan. Grabbar, smaka början. Är bra? Det är godkänt. Ja, det är bra. Tack som fan. Kul att kul att det är bra yta. Det är bra yta. Ja. Är det bland det bättre du har käkat? Ja. Jag kan intyga. Det är bra. Det är bra, det är bra. Ja. Tack som fan. Kul att kul att det, den är uppe och strider om topp 1 för mig alltså. Det är jag hör det från mils avstånd. Det är topp G, det är topp G. Jävlar, BMW-gänget och Volvo. Men du var ju bakom mig på Strandvägen här. Vilken bil satt du i? Är det skönt? För typ 2 dagar sedan. Jävlar, det är värsta kamera. Ja. För jag har ju sett det, du var ju blivit stannad och jagad av helikopter och grej. Ja, det har halva. Men ändå sitter du kvar här. De körde hem till mig igår typ snuten. Såg du senaste TikTok? Nej. Ja, men fan, ni får se aldrig. What the fuck, han är ju efterlyst den här. Ja, fan, de har skrivit upp den på en jävla lista. Ja, just det, den där såg jag. Aina, han ropade till mig. Men han låg ju bara bakom det hela tiden. Ja, men alltså, det var ett där innan mitt garage, det var där han vände. Ah. Jag bara, ska de följa ner i garaget också kanske? Fan. Men okej, och vad hände där nu när han stannade? Nej, de stannade inte. De körde bara efter 5 minuter. Ja. Nästa gång de gör så här, jag ska ta höger i alla korsningar och bara köra runt och runt. Ja, kör, det är skitbra. Men vad gör du för fel? Ingenting. Han kör mintgrön bil. Ja, men det var ju på helikoptern så de har väl skrivit upp den där kebabracen, han är farlig. Men vadå, för du körde ju typ 200 blås. 250, inte jag, men någon i bilen. Någon har suttit i den här bilen och kört 250. Ja. Bilen har kört sig själv. Ja, okej. Okay. Det är sjukt. Det är, ja, all right. Och de har det på helikopter. Ja. Men de vet inte vem föraren är. Vi var så här smarta. Vi var ju live medan vi körde. Ja. Och sen snuten ringer någons person. Det är så här dolt nummer. Det är på en lördag. Bara ringer flera gånger. Vi bara... för någon skrev i chatten också live, bara, jag ringer polisen på er så här. Ja, vi trodde det var oseriöst, men dolt nummer ringer flera gånger. Vi bara, jag slår på liven, kör en landsväg, parkerar, byter före, sen kör vi lagligt. Och så fort vi är på motorvägen igen, då kommer en jävla patrull direkt och stoppar oss. Och sen skriver Afton bara, vansinnesfär alltså. Det var bara några puls i 250. Ja, men det är okej. Okay. Regplåten representerade, den representerade dig ändå. Du måste skaffa personlig kod på din här. Ja, jag menar vad jag ska ha alltså. Jag vill ha V2. Men det är en gubbe i Nacka som har den och jag frågar om jag får köpa den av honom. Han säger nej. Ja, vad fan. Han satt i dåligörren back in this. Alltså, det? Ja. Fan var det då? Så ser du här, kan jag snälla på. Ja, men jävligt fet bil alltså. Jävligt, jag gillar färgen som fan alltså. Det är ingen som har nummer 85. Du har nummer 85. Du har det. Fan vad nice. Grattis kingen. Då snurrar du på hjulet för dig då. Eller vill du snurra själv? Du kan snurra. Då snurrar jag där. Man kan vinna lite allt möjligt. Mockoflak, barbelslåda. Åkte lite RS7, det är jävligt kul. Vad har vi mer här? Dig plus en på BAP, den är jävligt trevlig också. Nu kör vi, spin that wheel, let's go, let's go, let's go! Det blir RS7 kingen! Grattis, det är bra. Vi kör en sväng sen, det blir nice som fan. Ja, vi kommer snurra hjulet sen igen. Så ni som köper en burgare, spara era nummerlapp. Vänta, är ni polare? Nej. Nej, vi började snacka precis. Jaha, fan vad nice. Men då kan vi köra, du vann ju också det. Ja, exakt. Men då kör vi tillsammans. Då kör vi båda samtidigt samma. Oj, nu blåser det. Oh shit. Här är grabbarna som vann på snurra hjulet att åka lite RS7. Så det är sjukt. Alltså, du har köpt 2 burgare idag. Ja. Du var på BAP igår och du har stått här sen typ klockan 11. Ja. Klockan är typ 17 och du har stått i 6 timmar typ. Ja. King alltså. Och du, hur länge har du varit här? Sen 2 timmar tillbaka kanske. 2 timmar tillbaka. Jävligt tur. All right, då hoppar vi in då. Vem vill sitta fram? Shotgun. Ja, bra. Shit. Jävlar. Shit, jävlar. Det går bra? Ja. Det var kul, fan. Det vart en liten tur ändå. Är ni nöjda, grabbar? Jättenöjd som fan alltså. Ja, det är grymt. Tack som fan. Jävligt kul att ni kom förbi. Tack. Vi ses som vi hörs. Tack. Nu är det tävlingsdags här. Kör vi.
Hörrni, det är lite tävlingsdags här. Vi ska köra, jag behöver tre personer som ska tävla mot varandra. Adam är en av dem, så jag behöver två till. Om vem som kan käka upp en... Jag ska köra tre puckar, eller? Fem puckar. Ja, fem puckar. De väger 150 gram styck, så det är 150 gånger fem. Fem puckar, de väger 150 gram styck, så det blir... 750 gram kött. 750 grams burgare blir det. Ja. Och det är tre pers som tävlar. Den som käkar upp den fortast, den är king. Och den kan få ett knock-knock och kräma på min bicep. Så det är jävligt schysst. Så Adam är en av tävlarna. Sen behöver vi... Så någon som... 750 gram. Okej, okej. Kom hit. Vad är namnet? Alexander. Alexander är med. Adam är med. Vi behöver en person till. Ja. Ja. Vad är namnet? Jag heter William. Alex. Vad är William? William. 9 liter vatten har vi druckit idag. Och jag har fortfarande inte pissat på hela dagen. Och jag har varit uppe i typ 11-12 timmar nu. Så jag vet inte fan vad som händer. Nice. Bra tip till alla burger lovers där ute. Då gör man så här på kanten bara. Smack. Och du ser det, han är helt klar nu. Bara att jag har skört av en liten bit. Så man vill ha burgern när den är precis klar, för då är den som saftiga. Så att det är pro tip. Där ja, boys! 750 gram, 10 skivor vädda cheddar. Och sen har vi potato brochman från The Barbecue Company, isatt silverlök, jalapeno koriander dressing och bacon. Jag vet inte om jag känner någon smak, men allt ska vara borta. Jag önskar jag var borta, så jag kan käka mer. Ja, det här är en svår konkurrens, jag har grabbat. Det enda jag har att säga är att jag har väldigt svår konkurrens, men vi får se hur det går. Jag tror att jag... Den där ser ut på plats i din mage. Ja, jag har en timer här! Exakt, exakt. Jag har en timer här. Så... På min signal, då får man börja häva i sig, så att säga. Snabbt det tar, ja. Kör! Let's go, let's go, let's go! Det är 750 gram, va? Det är ingenting. Det är barnet. Jag söker till fokus. Använd vätska. Du måste få ner det. Ta löken, det är kallt. Ta löken, det är kallt, okej? Okay? Kyla ner, kyla ner. Kom igen, Olle! Använd vätska. Kom igen nu då, för fan, Olle! Let's go, lightweight baby! Kom igen nu! Svälj, svälj, svälj! Använd vätska. Ja, det är snyggt, det är snyggt, det är snyggt. Lägg på lite lök, det är kallt. Gang, one day you may. Tänk på eftermaten, tänk på eftermaten, snusen efter. Du är en gris, Adam. Du är en gris. Kom igen. Hugga, Adam! Bra, Adam! Kom igen nu! Alltså, vi har nya Matt Stoney här. Alltså, på riktigt. Det är fan Stockholms Matt Stoney. Alltså. Kom igen. Oh my fucking god. Vi har en till här. Alltså, Adam. Kom igen, Adam. Din vägg här. Använd laken. Använd laken så blir det kallt. Så ja. Jag vet att början är varm. Så käkar vi. Tugga, Adam! Nej, tugga! Svälj. För fan, använd vätskan. Såja, för fan vad det luktar. Kom igen, Adam. Tryck. Kom igen, det är chansid där, men det är bara äta. Ät chansid. Adam, nej! Garva inte! Späll till alla som har garvat. Vänta, det är för fan haram. Det är chansid där. Alltså, jag säger att Adam... Nu måste du börja jobba här. Visa att du är en jävla björn nu, för fan. Kom igen nu. Kom igen nu, min slunkin Adam. Kom igen nu. Vi var inte allierad. Exakt. Kom igen nu, visa att du är en jävla björn nu, för fan. Han kan du svänka 100 pannor, eller? Tiden är på 2 minuter och 50 sekunder. Han kör där utan helvete nu, Adam. Så nu bara börja jobba. 3 minuter och 12 sekunder. Och jag där håller jag. Ja, nu känner vi. Vill du ge upp eller? Står det ingen i? Nej, det är bra. Hur går det här då? Vi är på 4 minuter och 15 sekunder. Skit i pappret för fan. Du kommer bli smutsig ändå. För fan, Adam. Man ska bli besviken här borta. Skit i pappret. Du kommer bli smutsig ändå. Käka. Sätt en bra tid, Adam. Där kör du när du är klar. Adam, fyra. Och så en sista tuggan.
får ta en till tugga. Han ska tugga bröd, det är skitäckligt. Adam undrar man får ta en till tugga. Nej. Va? Du får varva, du måste varva en. 6 minuter och 39 sekunder. En stor applåd, Adam. Tack, grabbar. Det är bra, det är bra. Det är bra som fan. 750 G-kingen. Vi har sålt 997 hamburgare. Tre burgare till. På med lite korv och makaroner. Nej. Hur var den? Den var god. Nej. Riktigt bra. Kul att ha. Jag brukar köpa dina burgare, eller dina och dina, men de är jävligt goda. Alltså när du släppte din första pappburgare, då var jag den absolut första som smakade. Oh my god, vad sjukt! Jag finns där långt tillbaka. Oh my god, vad sjukt! Men jag vet, den var jävlig god den här. Ja, men nice. Ja, det här är en legend alltså vi står med här. Nej, men det är många år sedan nu. Alltså, ja, det är ju liksom 5-4 år sedan. Fem vet jag inte, men tre i alla fall. Då har vi alltså sålt 999 hamburgare. Jag ska hitta nummer 1000. Följ med. Måsarna, de är hungriga. Lyssna på mig. Nu ska jag ta ett tal här. Vad är ett mål idag? Och det var att sälja 1000 hamburgare innan 20.00. Klockan just nu, den är 18.43. Vi har sålt 999 hamburgare. Jag skämtar inte. Vem vill bli den nummer 1000? Jag tar den. Ja. Kom igen nu grabbar. Fan vad nice. Där är jag. Vad heter ni? Felix och... Felix och Elliot. Fucking legendar alltså. Det här gillar jag. De går med bestämda steg mot vagnen. Vi har de sista! Välkomna grabbar! Det är nummer 1000 och nummer 1001. Jag sitter här. Sista början på utgång. Det var tyvärr exakt 1000 burgare. Vi har inte gjort den ändå. Så nu har vi skickat ut 999 burgare. Det här är då vår nya vagn. Vi har liksom provkört den. Det var så här, det är invigning idag verkligen. Så det var sjukt kul verkligen att göra den med Samuel och sånt. Men vi drar lite större så här, slut som jag tillsammans här. Så skitkul och gott. Nu ska sista burgaren ut. Vi har gått igenom tre grisar idag alltså. Ja. Tre grisar har vi fan gått igenom alltså. Alltså vi har köpt upp Icas lager. Bappa, vad fan tar de allt bacon för liksom? Och vi hade ändå 35 kilo i morse. Ja, jag kommer inte steka gris på tåget när man säger så alltså. Vilken chansyr alltså. Nu ska vi se vad som hoppar här under dagen. Så här ligger det till, kingen. Jag kommer göra din burgare. Från grunden. Du smashar där uppe. Ja, men vi låter den ligga där först lite. Ja, det är så. Ja. Bara låta den marineras lite där. Man får man, det är ju så mycket fett i, vet du, så det blir så här. Exakt, ja. Det är nice. Det är bra fett aura liksom. Bra fett aura, då kör vi här. Man har väl gjort en finare sina dagar, men det är bra. Går det bra den här? Så, nu är den gojsig, smören där. Ska den in där, och den in där. Köttet ligger där och gottar till sig lite, och bara den är där liksom. Så just nu väntar vi på att brödet ska bli klart, så vi ploppar ut där. Matti får den här, får ta med bacon. Där har vi brödet. Åh. Jävla fin yta alltså. Så. Den här ytan kommer berätta alltså om du kan göra burgare på riktigt eller inte. Kommer du börja då? Ja. Dressing. Börja nu. Jag kommer ha grym yta. Kolla på det. Där är vi. Bra Stampe! Det är Elias som har bidrag inte. Morgon. Där kingen! Här levereras burgare nummer 1000. Grattis. Eller grattis. Applåd! Kung. Oj. Nu var det klart. Frågan är ju, får jag jobb här? Det var ställ. Är det? Ja. Är det? Fan, oh, jävlar. Jag kommer ner till Gotland i sommar. Då kommer du nog kringa lite burgers. Liksom. Kringa lite burgers. Ja, det var ställ. Ja. Men helt ärligt, jag löser ändå nu. Ja. Det här var ju ett bevis på att du... Jag har lärt mig då. Du får ju fråga hur den smakar. Ja, den var jävligt god. Alltså godkänd för mig är det så här, då är det okej. Okay. Alltså, den var svingod, okej. Okay. Nice, det vill jag höra. Fan vad kul. Alltså jag har gjort mycket grejer mina dagar, men jag säger det här är fan det värsta, största och bästa jag någonsin gjort. Alltså jag är fan skitsolt här. Adam, skitgrym alltså verkligen. Det har varit skitkul idag. Vi har löst det bra alltså. Men jag är fan så slut igen, jag har inte käkat på hela dagen. Jag har levt på nikotin och alkohol på sig. Nej, det har inte gjort. Nikotin och koffein liksom, men ja, nu är det över. Vi låg iväg 1000 burgare. Det känns skitbra faktiskt, verkligen. Men fan så trött jag är. Ja.
Alltså det är så här, nu kan man andas ut. Nu är det klart. Ja. Det här är... Du säger inte städa också. Ja, men det behöver vi tänka på nu. Helt ärligt, alltså... Från när jag ringde dig för några månader sedan. Ja. Till att vi står nu och nu är det klart och vi sålde tusen burgare. Ja. Det är alltså. Helt ärligt, bra jobbat allihopa. Speciellt ni alla i köket. Ni gjort mycket. Jag har bara fått och flyget lite nej, överallt. Nej, men... vi hade inte klarat utan det är ju så. Ja, nej, men det är... Men alla har gjort sin grej då. Ja, och det är liksom helt sjukt. Jag bara säger tack så fan till alla som kommer. Jag måste också säga så här. Ni fattar inte mycket planering där va? Ja, nej, det är otroligt mycket. Alltså, det är sagt många månader innan. Vår sms-konversation fram och tillbaka, ja, alla exakt. Samtal. Och du vet, alltså först skulle vi stått på Östermalms torg, vi fick typ ett OK och sen tog de bort ja, det, att vi inte fick stå där. Det är tillstånd och grejer, ja, verkligen så här. Och det är otroligt mycket grejer. Ja. Helt ärligt, jävligt, jävligt kul att gjort det här. Ja. Det, vi får se om det blir något liknande någon annan gång kanske. Men då dröjer det ett jävla tåg alltså. Det är det. Det är det. Ja, men det är kul att göra såna här grejer. Ja. Lite roliga prylar och sådär. Men det är sånt, det tar ju tider i planering och så vidare. Så, men det jag måste säga också är det. Jag tror inte det har varit en enda dålig review idag på en burgare. Alla har varit såhär, wow. Det är så fucking kul alltså. Så ska ni till Gotland i sommar, ja, eller nu under våren eller höst. Dra förbi deras foodtruck, Gotland Smash. Ni står vid Stora Coop nere i hamnen och köper Gotlands största nattklubb, Gutekällaren. Hela exakt. Sommaren. Så det är tre olika locations. Det här är fucking bästa början typ. Alltså, eller inte, alltså. Och jag måste ändå tacka Samuel för att när han kom hem till mig för 2 år sedan. Det var när jag var med hans burgarjakt. Exakt, Gotland, Visby, eller Gotland. Ja. Precis. Det var där allting började. Det var liksom... Du bara, fan det var så jävla bra, du borde vara med i Estland och grejer. Jag bara, absolut. Och så anmälde jag mig faktiskt på fyllan. Och alltså hade jag inte gjort det, hade jag inte haft en fyllan, då hade jag inte anmält mig. Nej, det är så jävla. Och det var ju det som gjorde att efterfrågan kom, att jag bara, du måste bygga en food truck och grejer liksom så här. Och så att, hade det inte varit för dig, då hade inte vi stått här just nu. Det är sjukt. Så jag är stort tack alltså, verkligen. Det här är din andra food truck du har. Exakt, den här har vi byggt, den där är ju helt ny då. Jag byggde den andra, det andra som du var käkat på i sommar. Precis, och för er som inte hänger med, det här var ju invigningen av den här vagnen idag. Det är första gången den liksom används. Exakt. Det är, ja, alltså hur mycket tid och pengar har lagt ner på den här? Ja, den här har kostat ungefär 1 miljon för oss att bygga. Och ungefär 600-700 timmars arbete. Och vi har byggt allting själv, målat, alltså gjort allting. Hade vi gjort det här liksom och sådana byggare hade blivit betydligt mycket mer. Men det är kul också att göra allting själv och det är jag helt nöjd med det blev. Som sagt, vi skickade ut hus som började gick bra. Det är inte lätt att göra för en restaurang ens en gång. Så jag är sjukt glad verkligen. Ja, att blev så här, jag är helt nöjd, otroligt bra, otroligt bra. Ja, med det sagt så har vi lite att plocka undan här nu. Och tack som fan ännu en gång till alla som har kollat och till alla som kom hit och käkade en burgare och var här och supportade eller bara kanske vill käka. Otroligt, otroligt kul. Och tack till alla sponsorer också, det hade inte varit möjligt utan dem. Nej, det är med. Väddö, Batt, det är Kötthallen, det är Barbecue Company, Nocco var här till och med. Till och med, men alltså då att de kom hit också och stod här med oss. Tack som fan för att ni har kollat. In och prenumerera, likea hela den biten liksom. Hela biten. Ring klockan, ding ding, så här. Så ha det bäst nu alltså, verkligen. Tack så fan för idag. Tack. Han har varit här hela dagen eller? Vad sa du? Han har varit här hela dagen typ eller? Sen 11. 11.